det betyder väl en hel del. Det är väldigt roligt att framförallt få ställa ut. Och de här 10 000 kommer väl komma väl till pass i materialinköp och sådär. Det finns ju alltid många hål att stoppa de pengarna i. Vad har du för önskemål om att kunna leva på det och så liksom? Och vad har du för tankar om det? Det är klart att man vill kunna leva på det här. Självklart, man går inte en 5-årig utbildning för att få hålla på med det på fritiden direkt. Men det är ju svårt, så att det är väl bara att jobba hårt och hoppas på det bästa.